Ja, den er ass-tight. Sveriges største musikkprodusenter Kalle Danielsson og Jolly Eaglecott I Bold Music blitt streamet over 500 milliarder ganger. Nå forteller de for aller første gang om hemmeligheten bak suksessen. Det enkelt. Vi flintis. Ja. Flintis. De allra bästa producenterna, de flintis. The Stargate. Flintis. Timbaland. Flintis. Dr. Dre. Flintis. Sib. Snart flintis. Phil Spector har ju massor av hår då. Ja, det har. Ja. Men han är ju pedofil. Ja. Man hör ljudarna mycket bättre utan hår. För hår det skapar friktion mellan huvudet och musiken. Och hår stör ju soundet också. Man tappar frekvenser I topp och I botten. Ja. Så man kräks. Man kräks. Alltså, hår har blivit så jävla fashion när man spelar live. Men de har ju egentligen inte hår. De har peruk. Mm. Avicii. Peruk. Kygo. Keps med peruk. Sån här va? Jag är norsk och jag kan spela live. Danielsson och Eaglecott är strax klara med sin nya hit, Love My Show, som ska lanseras över hela världen. Så där, då var Love My Show skickad. Jolly? Ja. I morgon bitti av 100 miljoner streams på Spotify. Vi gjorde lite om på kicket för jag sände den. Ja, vad fan? Va? Men så hör du inte. Det är oljudet. Vilket oljud? Det skär ju öronen. Jag kräks här. Fan, har du hår någonstans? Nej. Får kolla bröstet. Snälla, inte. Vad I helvete? Varför har du inte rakat bröstet då? Därför att min flickvän gillar det. Din flickvän? Ja, jag ber om ursäkt. Det var en kompromiss mellan min kärleksrelation och min karriär, Jolly. I helvete! Vi måste göra om hela mixen nu. Det hinner vi inte. Fan! Fan, Jolly. Jag kan rädda dig, Jolly. Jag kan göra om på den. Fan, Jolly. Jag ordnar dig, Jolly.